slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa Boti för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångor upp och släpp all stress idag. Bastu bröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hängte på så säg din bara i. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, ångor upp och släpp all stress idag. Bastu bröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hängte på så säg din bara i. Bara bastu, jo. Sauna. Ja, just ja. Häll på vattnet med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värma igen. Svejt din lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångor upp och släpp all stress idag. Bastu bröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hängte på så säg din bara i. Bara bastu, jo. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Vi ska vara bastu, ångor upp och släpp all stress idag. Bastu bröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hängte på så säg din bara i. Bara bastu, jo. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Thank you so much! Thank you!